Kungen eller Obama? Kungen. Kungen. 6 juni eller 4 juli? Ah, 6 juni. Du gamla, du fria eller The Star Spangled Banner? Det gamla, du fria. Krona eller dollar? Dollar. Dollar. Stockholm eller Washington DC? Stockholm. Volvo eller Ford? Ja, Volvo. Gröna Lund eller Disney World? Gröna Lund. SAS eller American Airlines? Ja, SAS. Kanelbulle eller cupcake? Och kanelbulle, definitivt. Jag är mer svensk än vad jag tror, inser jag. Ja, kanelbulle. Svenska män eller amerikanska män? Svenska män. Vi kommer inte flytta hem, men vi får det bästa av båda världar. För vi får vara här på sommaren ganska länge. Jag tror det är mycket som är svensk var i mig. Jag håller på.